in the 12 minutes, you know. Jam session about to begin. The end of the
bredvid, ja, mitt emellan läktarna. Och vi måste ha många mer bilar att bedöma. Vi har kunderna på 25 000 spänn, så det är synd om vi ska köra fram på Thank you.
som helt kom ihåg det var när vi hade förbit i förbigbit i Västra. Har vi ett fint besök från Danmark. Hur länge har vi haft den? Det är 58 menar jag.